Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Hedlund spelar. Det är jag som är Christian Hedlund och är du ny på kanalen, varmt välkommen. Är du prenumerant, välkommen tillbaka. Är du betalmedlem, medlem? Hi, thank you from the bottom of my heart. Nu vi ska kolla lite mer på VRC 8. Och jag är just nu i Monte Carlo och ska kolla lite is och halka. Rally Monte Carlo, is och halka, det är nästan som Värmland. Och jag har min Ford med mig, så jag tänkte vi kastar oss in, va? Into right four, into left three short. And right four. Into kinks. And crest into right five, tightened. Into left five, 80. Caution, junction right into left four long, tightened. Into flat right, right four short 30. Right four short, into kinks, 50. Brake, hairpin right into flat left. Och jag försökte ta hjälp av själva formen i vägen där, det gick så där. Into left four short narrows and right three narrows into left three. Keep in. Into right five, don't cut and right three short, 40. Right three tightens into left two, 100. Left four tightens three, long. Into right two short, 80. Acute hairpin left, 50. Left four short into right four, small cut into left three short. And crest into right three short, don't cut. And the hairpin right, 50. Nu, så ska man fånga den. Left and caution, danger over crest, junction left five, keep in. And right five short into left four. Oh, danger over crest, ja. Hey. Right three into left three, 50. Left five short into right four long, tightens three, into flat left, 30. Flat right and brake into right four, over bridge. And caution, right two, brake for acute hairpin left, 50. Now dab, okay. Flat left into kinks, and hairpin right, don't cut, 80. Left three short into right four medium, tightens three. Into left three short, 20. Hard brake, left four, tightens hairpin left, 30. Right three, keep into left three, short, 50. Brake, left three short, into right two short. Into flat left, 50. Crest into right four, 80, bumpy. Square left, don't cut, into bridge. Into left three short, 30. Right four long, tightens into left four. And right three, 20. Left three over crest, brake, 20. Head in right. Left three into right four, don't cut. And right five short, into left four short. Ooh. Into right three, parking flat around. Left, tightens three, short. And kinks over crest, into right three, into left two, open. Oj, oj, oj. Där fastnade. And right six, 30, square right, over bridge, and right two. Into flat left. Som är trasigt, nej. And right three short into left four. Into right five medium, tightens three narrows. And left three into right six narrows and left five. And left four short into right four short, 80. Left six short over crest, 30. Acute hairpin left, 50. Left five tightens into right six, very narrow, and right four. Oj, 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 jag kände att jag tappade kontrollen när jag flög över kull, eller skuppet där. Into hairpin right, don't cut, 30 over crest. Nu är det saker som är trasiga, ja. Jag känner det. And left three long for finish, and left three long, 30. Alltså, igen!
bandesignen här. Jag tappade tid på mina smällar, men bandesignen är ju fenomenal i det här spelet. Det är helt sannolikt, det är osannolikt. Alltså det är nog de bästa rallybanorna någonsin. De är smala, de är tajta, de känns... Och när man spelar dem så här första gången så är det ju verkligen som rally på riktigt. Att du har kanske sett dem i förbifarten liksom, och gått igenom kartnoterna och sådär, men sen är det bara att ösa. Och det är fantastiskt, det är vad det är. Helt otroligt. Jag gillade det här. Det här är den sämsta hårnålen någonsin. Men jag hade en sån jag verkligen fastnade i, jag fick tag i den lilla gropen, en hårnål här längre fram. Vi måste nästan se den, så jag får visa upp på YouTube att jag gör någonting bra i alla fall. Här kommer det. Det där. Textbook-exempel. Någonstans. Kanske. Jag vet inte. Roligt var det i alla fall. Nästa bana att testa är Chuchilla, Nevada på Argentina. Argentina-kartan. Eller argentinska rallyt. Och det här, jag har tagit kväll. Det är lite dåligt väder, men jag tror att det här kan bli en riktig åktur ändå. För att jag har provat den en gång, men ja, den är inte lätt. Låt mig säga så. Det är absolut ingen lekstuga den här. 50 right, 5 short for right 6. For left 5 into right 6 into left 5. And right 3. Square right widens, don't cut, 150. Left 3 long, tightens. And right 4 tightens and left 2 long. Oh, oh, oh. Det är ändå såhär, åker man ut på kanten, då är det kört. Oh, Berget hjälpte mig där. Okej, där var det. Hairpin left, rock in, don't cut into right 3 short. Oj, oh, alldeles för snabbt där, va? For left 3, keep in, and right 3 short. Into left 4, tightens 3, narrows long 30. Oh! Oh! Caution, square right through water, square left. Through left into right 2, short, don't cut, and left 3, keep in. Oj. Där var en sten, ja. Right 4, don't cut, and left 2 into right 3, don't cut. Left 4 into kinks narrows, and left 3 rock in. Nej, nu glider jag. Nu är jag lite för het på gröten, lugna ner sig. Left 3, don't cut. Caution, kinks narrows, all out. For hairpin right, narrows into hairpin left. Oh, där var det tight. Nu måste jag komma in i flödet här igen. Okej, så gick den, hej.
Into right three, Titans. Break into hairpin left cut, 30. Vi genar. Hairpin right, don't cut into left too short, open. Left three, Titans, into right three, keep in. Through water into flat right. And left three, open, and Titans, don't cut. Into right five, Titans. Flat left into right four, keep in, and left four, Titans. Rock out, 30. Caution, hairpin right, 80. Left four, keep in, and caution. Right six into canyon narrow. Break right three into left six long. And left one, 50. Left four, narrows, keep in. Into flat right, Titans four long, keep in. Alltså den där är helt bananas, den här vändan alltså. Alltså jag är mina jag är så spänd i kroppen efter en sån här. Det är på tå hela tiden. Och den är tight, den är knixig, den är utmanande och det känns som att står du på för mycket och åker ut över kanten, då är det helt kört. Jag hade några missar där ordentliga, men ändå fick jag rätt. Du vet, man kommer ur flödet och bara får kämpa i uppförsbacken med att hitta tillbaka till flödet. Det är sjukt jobbigt. Men nu känns det ändå som att jag nådde någonting i alla fall. Klar alltså. Där slog jag i stenen som liksom hjälpte mig att vara kvar på kartan, eller på banan. Nej, jag tycker att VRC8 fortsätter att gå från klarhet till klarhet. Jag förstår att det är ännu härligare. Det måste vara underbart att köra med ratt, men det funkar med handkontroll kan jag säga. Från en som spelar allt med handkontroll. I princip. Utom FPS på PC. Nej, det är en cool karta, det är ett coolt spel och vi måste ju prova någonting mer idag, eller hur? Vi måste se när det kommer misslyckandes här. Jag måste ju bara visa när jag rättar upp mitt misstag till världens bästa hårnål. Väldigt bra. Sådär gör man på YouTube. Och skryter mer. Utan att det finns något längre värde i det. Vi avslutar med vad som med allra största sannolikhet kommer att bli ett katastrofrally. För att blött underlag är ingenting jag har tränat på. Och Tyskland är ingenting jag har tränat på. Och bilen är ingenting jag har tränat med. Så att vi får se var vi landar någonstans. Jag tog Honda igen. Varför? För att göra det lockande att titta på. Ja, vi får se. 20, hairpin left, bail in. And flat right, Titans 4, short into left 4, narrow. Into flat right, 30. Hard brake, hairpin right over crest, don't cut, 80. Oj, oj, oj. Right 6, keep in, into left 5, don't cut, 100. Square left, big cut, 100. Left 6, 50. Right 5, keep in, and left 5, over crest, cut. And right 4, short small cut, narrows, and left 5, cut 30, hard brake, square left, don't cut, 80. And left 4, keep in, into caution, right 5, hard brake, tighten, square right, widens. Flat left, square left, and junction, small cut, into flat right, 200.
Caution, square left, cut over jump, widens, 30. Left 6, 50. Right 5, short into left 6, keep in. And right 4, 40, danger. Right 3, narrows a junction into left 3, short. Into right 5, tightens long. Oh, Jojo. Left 3, cut up, right 3. Vem, förlåt, men vem parkerar där? Acute hairpin, right, 30, left 3, open long and tighten. For crest into right 6. Flat left, 30. Left 5, keep in, over crest. And flat right for flat left, long. And right 6, long, narrows. I got it. Into flat left over crest, 100. Caution, hard break, chicane left into square right, widens, 100. Vad händer? Åh, åh, åh. Okej, där. Han inte höra vad han sa. Right 5, don't cut into left 4, short, don't cut into right 6, 30. Hard break for square left, cut, narrows, 300. Caution, hard break for square left, small cut at junction, 100. Åh, oh, jävlar. Ja, oh, där var en stenare. Right 6 and left 6, 50. Caution, flat right at junction, wide. Left 5, keep in to oh, right jävlar, 6, vad long, tight, small, keep in. Här då. Inte en skada på bilen. Skadesystemet känns lite inkonsekvent, för jag har mindre krockar som har gett betydligt större skador än så. Än ingenting alltså. Hairpin right, 30. Right 5, short into left 4. Right 5, keep in. Men vilken skillnad det är på bil gentemot Forden! Left 2 into junction, right 2, uphill, narrow. Oh, joy. Right 4, tightens and left 3, bumpy. And flat right. Into flat left and right 4, tightens, short. And left 6 into right 5. And right 4, short, 80. Hard break, hairpin right, don't cut into left 4, long, keep in, open. Right 5, 30. Caution, hard break, junction, left 3, narrows into square right and square left. Oh, jävlar! Okej. Den var ju inte snabb. Right 5, keep into flat left, 200, bumpy. Caution, hard break for square left, small cut, 200. Det är så här små stenar där. Right 6, tightens, 5 long, keep in, 30. Left 6, tightens, 30. Into right 4, short, and finish. Shit, ja, även om jag sög så det är en fruktansvärt rolig bana. Det måste jag ju säga. Designmässigt. Men svårt så in i... Och när du kör en bil också som inte är din egen genom kaninöron så blir det ju någonting alldeles extra. Jaha. Men VRC, mer VRC. Nu har vi liksom Spanien, vi har Wales. Det är mycket kvar för att det här ska... För att, ja, det är mycket kvar att visa helt enkelt. Men det var lite VRC idag. Och jag är jätteglad att jag fick slösa med din tid. Att du ville kolla på lite video med mig. Var du ny på kanalen? Vad kul, hoppas det finns något annat dravel att titta på som du tycker om. Är du prenumerant? Vad roligt att du var tillbaka. Och är du betalmedlem så verkligen jättetack. Det var en live-chat häromdagen. Den streamen finns tyvärr inte att se efterhand för den kraschade. Men det var en användare, Midway, som skänkte 500 spänn bara så där rakt upp och ner. Så jag ska nu gå och köpa Red Dead Redemption och göra ett avsnitt med tågkoll. Så tills vi ses med det. Tack så mycket för att du var här. Ha en fortsatt underbar dag. Hej.